Hej, jag heter Tibor Blom här. Jag är journalist på tidningen Elbilen i Sverige, författare till boken Skaffa elbil och är president för Tesla Club Sweden. Jag är en av talarna på plats på Växjö slott, där jag kommer bland annat berätta om den dynamiska kinesiska elbilsmarknaden och göra en jämförelse mellan olika laddnätverk. Hjärtligt välkomna till Växjö slott utanför Östersund den 21 juli.